Det ser ut som du tror var samt väl gått mot 6 där. Ja, jag hade länge vi där tappade med 6 gånger. Alltså som jag gör när. Ja, det kunde ju väl. Nej, det är det så som du hade vant. Ja, alltså på 6 det tar det lite tar läpp så. Så för jag lägger väl alltså jag hade vi stort och nästan lugga mig distan för alla shot dem tar väl lugga. Men och så att när alltså vi hade här var bara en neck more där det och jag var ju körde man vant det gånda där men jo man har så för att tar läpp fram här. Och det gör vi så helt inte så det var så ganska vi låg bara i boja kan höra men det kommer att om vi är synter till vildarliga mål men det är ett mot touch då. Ja, det är otroligt rått. Jag hade inte tar skapar snäga chanser bort från oss. Det här var längskott, ja. Och det är sant att se rätt kanonskott jag tror inte alls just nu men tar skapar inte det stora och vi tar bollen men det som vi helt inte skapar det stora. Så det var rått ja. Jag kommer att tromma. Men det får så jävla mot ända någon. Ja. Det var ganska en väldigt chanser. Jag sa ju liksom hur jag blev läser men ju i alltid ett spel nu var det rätt och alltid. Att vi får det mål. Och det är nöjt att se. Ja, nökter kunde det alltid. Från början är det så nökter. Nu är det mer mål så Sean man kunde hoppa trust i men vi gör chockar. Nu kommer ta en så i skränja och ta sig alltid.